Klippet presenteras av Kalix Maskiner, Exentus Biluthyrning, Nya och Däckia. Ja, Oskar, det blev bra hemmahelg förra veckan med Leksand och Brynäs, två segrar. Hur minns du tillbaka de matcherna? Det är som du säger två bra matcher från vår sida, men framförallt vill jag lyfta att det är otroligt mycket publik, speciellt på söndagen med Kids Day och allting. Det var otroligt kul. Rent hockeymässigt så gör vi kanske en bättre match mot Brynäs där. Det känns otroligt stabilt från vår sida över 60 minuter, men sen finns det vissa delar i spelet vi måste värdera lite bättre som vi kan lyfta för att ta det till nästa nivå. Vad är det vi ska göra bättre? Till exempel backcheck och hemgångar, att vi värderar och räknar in och är noggrann med sådana detaljer. Och nu blir det mycket resor ner till Stockholm. Den här helgen så möter ni AIK SD borta, och det gör ni även helgen efter. Men först och främst nu den här veckan, vad är att vänta? Det är två tuffa matcher såklart, och vi vet att det är två lag som vi spelar med tempo i. Och det är någonting vi väldigt ser fram emot, och förhoppningsvis så vill jag som vända på det vi ska tänka på från förra helgen, att vi vill se ett fröjdigt anfallsspel med mycket rörelse och där vi hjälper varandra. Ni har plockat fyra segrar på fyra matcher, men det känns annars som att tabellen är ganska jämn i övrigt. Absolut, och det är väl, man brukar säga det inför varje år, att det är jämnare än någonsin, och det tycker jag tabellen visar i år. Och ni börjar med AIK, vad tycker du kännetecknar deras spel? Som jag säger, de vill spela med en tempo. De har några tempostarka spelare och vet, rörliga backar. Så det kännetecknar dem. Och vad skulle du säga om känslan i laget så här inför de här matcherna? Nej, den känns otroligt bra. Det är väldigt glatt och positivt där inne i omklädningsrummet och gymmet som de är just nu. Så det är riktigt härligt gäng att hänga runt.